sexanter över krön 150. Femanter plus över krön över 40. Nu på kort 5 till krön 60. Fem höger plus in. Öppnar 6 halv lång 120. Tvist. Kort höger i kort 5 vänster plus till kort 4 höger. In över krön 50. Kort 4 vänster in 40. 4 höger plus runt stakin 20. Kort 4 vänster plus till kort höger 30. Kort vänster över krön i kort 5 höger minus 40. 4 vänster över krön 40. Nu kort 3 in 10. Kort 4 höger 40. Kort vänster över krön till 4 höger minus över 20. Ny på kort 3 plus in i 4 vänster plus över 40. Ny på fas 4 in öppnar halv lång till kort lätt 5 höger över krön 50. Lätt 5 höger runt stolp öppnar 100. Ny på 4 och ny på fas 20. Kort vänster i kort höger i 5 vänster 20. Ny på 4 över krön halv lång. Ny på kort långt 80. Slå lite krön 30, kort 1, höger, slå lite krön 30, kort 1, höger, långt 40, kort 0, vänster, in 70, 9, 4, höger, in med krön 20, pass kort 4, vänster, 40, 2, höger, plus till vägskäl, 50, långt kort 5, vänster, minus, till line 30, kort 2, höger, till line 2 vänster minus 20, 2 höger 40, 3 honor vänster plus 30, 3 vänster minus in kvart lång 70, line i fas 3 höger in i 5 vänster över krön 80, 6 höger över krön 70, smal kort 4 höger dont 60. Krön 10, kort 4 vänster, minus in, domt, till smal 4 höger, domt, 50. Ett kort 5 vänster, minus, öppna 50, ny på flätt 6, minus, 80. Lite krön, till fas 5 vänster, minus in, domt, 40, kort 4 vänster, minus, 60. Flätt 5 höger, 40 twist, kort fas 4 höger, 50. Lätt 5 vänster över krön, tomt, 50, 5 höger minus över 40, om ni får något kort, 120. Kort 5 vänster minus, in i kort 4 höger plus över krön, ner 60, slow 6 vänster, ny för kort omgående 3 höger minus, 20. Kort höger över krön, 90, fast 4 vänster över krön, öppna 60. Fast, fast, 4 plus 100. Lätt 6 vänster över krön 40, 7 höger 120. Kort vänster över krön ner 80, kort 5 höger minus över krön. Öppnar 5 halv lång ner 70, 9, 4 höger 40. 5 vänster minus in som nyper in 50, kort 5 höger med krön 70, maybe 5 vänster plus, in med krön 120, krön i kort 5 vänster, in 70, kort 5 vänster minus, över krön 50, kort 5 vänster minus, in med krön, i kort 5 höger, i 5 vänster, in 120, 5 vänster plus, in, över lite krön, slow 60, smal 2 höger till krön 20, kort 4 höger in 30, 5 vänster in, öppnar 60, nu är 5 minus minus don't 50, 6 vänster minus över krön don't 90, slå krön 40, 2 höger minus in 120. Lite krön 40, krön 60, 4 vänster plus, över 70, ny på kort 4 minus in till krön. Till krön 120,
nit fem vänster plus in över krön i kort fyra höger plus in över krön. 40 slå fem vänster minus in 20 kort tre höger minus. Det är fyra vänster plus 60. Slå krön 20 kort tre höger. Slå krön 20 kort tre höger. Kort långt, fyra höger, 80. De kort, fyra höger över krön. I fem vänster minus, in. 50, kort, fyra höger plus. I fem vänster minus, in. 120. Fast, fem vänster sten. 180. Sex höger minus, öppna. Slow, 70. Ny på kort, två. I vägskäl. I kort, tre vänster. Öppnar, fem. 80, 5 höger plus över 40, ni får 2 minus, minus, domt. 70, krön, 50, 5 vänster minus över 60, ni får kort 4 plus, domt. 80, fast, fast, 4 vänster plus, halv lång, 90, 6 höger minus, in över krön. Till krön 200. Lite krön i 4. Höger plus över 40. Nu med fas 4 minus. 80. Kort 4 höger plus. Domt. 60. Krön till 5 vänster. Halvlång. Som nyper in halvlång. 60. Kort 4 höger plus. 50. Krön 30. Kort 4 vänster plus över grön. Domt 40. Kort 5 vänster minus 30. Kort 6 höger minus 70. Fast 4 vänster minus in 30. Nu för 4 plus in över grön 20. 3 höger plus in över grön. Domt till 4 vänster över grön. Öppnar 5 in halvlång till kort 3 höger plus. In 40. 3 vänster plus in över grön 80. Fas kort, 2 höger plus lucka, 50, kort 5 vänster in, 40, kort 4 höger minus, öppnar 5 halv lång, 50, 6 vänster minus över krön över 40, nyper 5 över krön, nyper 4 minus halv lång, 30, slå 5 vänster minus in till 2 höger minus över krön, 90. Ta 3 vänster minus in över grön. 50. 6. Höger plus. Över 50. Nu på kort 2. Alltså nu på kort 2. 60. Ta 4 vänster minus in. 60. Nu för clean. 4 minus över grön. 40. Kort 2 höger plus. 40. Kort 2 höger plus. 20. Kort 5 höger. 50, kort 5 vänster in i 5 höger minus över krön, 60, 4 vänster in över krön, halv lång, 80, kort 6 vänster minus över krön, 6 höger över krön, 30, 35 vänster plus in, 120, 3 höger minus, in över krön, till krön, till 5 vänster, in 40, langkort på höger. 50 twist. 5 vänster minus över krön. Öppnar 40, ni på 5 minus över 40. Så ni på kort in 60. 5 vänster in halv lång till krön i kort 4 höger plus in smal. 40, 3 höger över krön. 30, ni på kort 3 smalare. 20, lätt 4 vänster plus. 60, 4 vänster minus, halv lång, öppna 5 halv lång, 40, kort höger, 50, grön till 3 höger, in med grön, 50, stånd på 2 vänster, plus, öppna 5, 30, clean, 4 höger minus, i kort fram vänster med grön, till stånd 2 höger plus, 50. Kort 2 vänster, 20, kort 4 höger, öppnar 5, i 6 vänster minus,
20 Nybergs text, 100. Varning, kort 5 höger minus över krön, lucka i 4 vänster plus, 70, stopp 2 höger, in, 40, fast 4 vänster plus över krön, 50, Nyberg maybe 5, in över krön, 50, 5 vänster in till stopp krön 30, 3 höger, han hade inte stopp krön 30, 3 höger, 60, 4, kort 4 vänster träd till kort 5 höger in, 50, kort 3 vänster don't, öppnar 5, halv lång, 40, kort 5 höger in med grön, öppnar 50, nu på 6 minus halv lång, slå 50, slå kort 4 höger in 20 don't, 2 vänster minus, 70, 4 höger plus in, slå 50, 2 vänster minus, betong, öppna 4, 30, ta 4 höger minus, in 60, grön, mål 120, 5 höger plus, nyper över grön. Watch WRC Plus on all devices, WRC Plus all live.